Hej! Då är det här. Idag en liten annorlunda video om katedralen i Paris. Numera jobbar jag som Java-systemutvecklare. Men innan dess så var jag stenhuggare i Frankrike. Då såg jag ut så här. Jag började jobba när jag var 15 år och fick min utbildning genom stenhuggarnas skrå. Les compagnons du devoir. Eftersom jag är uppväxt nära Paris så fick jag ingen placering just där, utan började min karriär i Marseille där jag var lärling i 2 år. Marseille och Nîmes. Efter det så reste jag Frankrike runt och var på 1 års placering i olika städer. 1 år var jag i Reims och då fick jag chansen att jobba på katedralen i Reims. Det var helt fantastiskt. Vi fick gå upp på katedralen för att mäta och rita de stenar som skulle ersättas. Sedan tog man ett stenblock av passande storlek och började hugga. Det blev en hel del klossar förstås. Men även flera mycket mer avancerade stenar såsom pinakel. Konstruktionen av Notre Dame i Paris börjades 1163 och Notre Dame var en av de första byggnader i gotisk stil som byggdes i Frankrike. Innan dess var det romansk stil som gällde. Då byggde man vallbågar formade som halvcirkel. Medan i gotisk stil så använde man spetsbågar. Spetsbågarna fördelar krafterna orsakad av massan ovanför mer lodrätt och tillåter på så sätt högre och smäckrare byggnader. Taket på katedralen byggdes på 1200-talet. Den ursprungliga spiran byggdes ungefär 1250. Ett klocktorn med 5 klockor. Spiran monterades ner runt 1786. En ny spira byggdes upp under restaurering av katedraler på 1800-talet. I måndags hände en olycka. Det verkar vara en kortslutning som orsakar en brand. Och hela takkonstruktionen brann upp. Det är en fruktansvärd olycka. Hela takstrukturen från 1200-talet total förstördes. Elden som härskade i Notre Dame-katedralen förstörde det mesta av takramverket. Ramverket hade smeknamnet Skogen eftersom den var byggd av ek från franska urskogen runt 1170. Det var en rätt så tätt konstruktion. Väldigt vacker. Ek som används för konstruktion behöver torkas. Det tar ungefär 50 år för att torka en ek ordentligt. De ek som används för konstruktionen på taket fälldes på 1200-talet och de beräknas ha varit mellan 300 och 400 år gamla. 21 hektar ekskog krävdes för att bygga det här taket. Varje stråle kom från ett eget ekträ. Hela strukturen är mer än 100 meter lång, 13 meter bred, 40 meter bred i transept och 10 meter hög. Tyvärr kan detta tak antagligen inte byggas igen. Det finns inte längre ett träd av den storleken i Frankrike. I Sverige har vi rätt mycket skog. Vi har 22,5 miljoner hektar skog. Men av dessa är bara 85 000 hektar urskog. Alltså skog som inte har rörts av människor i alla fall 150 år. Så att få tag på 21 hektar ekträd som är mer än 300 år gamla idag är nog inte så lätt. I alla fall inte på fransk mark.
Så nytak på katedralen, det måste det bli. Men antagligen med hjälp av en annan och kanske nyare teknik, såsom limträ. Andra katedralen har brunnit upp tidigare. Reims till exempel blev bombarderad och där valde man att bygga ett nytt tak med en betongkonstruktion. I andra sammanhang har man valt att bygga i metall. Men innan man kan bygga ett nytt tak så behöver stenkonstruktionen restaureras. Det är bra, det mesta är kvar på plats. De flesta valven står fortfarande upp i alla fall. Men de som är kvar, valverna, de har utsatts för högvärme och släckningsarbete med vatten har orsakat termisk chock. Stenarna får mikrosprickor där vattnet kan tränga in och stenen spricker med tiden och förlorar sin hållbarhet. President Macron har sagt att om 5 år är katedralen uppbyggd igen. Men dessa 5 år kommer knappt att räcka för att förstärka strukturen på katedralen och ersätta det mest akuta. Mycket pengar har donerats för att kunna rekonstruera katedralen. Kunskapen om hur man bygger finns bevarade i de 3 grupperna av kompanjon. Men den bristande tillgång av ek kommer antagligen att kräva en ny lösning. Så tyvärr är jag rädd att den här fantastiska konstruktionen från 1200-talet i ek är förlorad för alltid.